kväll. Ja, igår berättade vi om George som bjöd upp till motstånd när två män försökte råna hans butik. Det slutade med att en av rånarna greps, men historien fortsätter. För efter rånet har George fått ta emot hot om hämnd. De här övervakningsbilderna visade vi igår. Med butiken full av folk går två rånare beväpnade med ett vapen in. Men vad de inte väntar sig är att George ska försvara sin butik ordentligt. Den ena rånaren flyr butiken och den andra hålls fast och grips av George och en annan man. Visst, det kunde ha kostat mig livet. Och en del av mina bekanta och släktingar tyckte att jag borde ha släppt det. De får ta pengarna och allt vad de vill här. Livet är dyrare än sånt, och det tycker jag med. Men när sånt händer, den stunden tänker man inte på vad de är ute efter. Det är en principsak. Sluta med detta. Men faktum är att George också fått utstå hot efter rånet. Och utanför står polis och vakar. I samband med händelsen bröt en av rånarna armen. Och det har upprört en gruppering i området som faktiskt hotat med vedergällning. Ryktet spreds nämligen att rånaren som greps bara hade varit där och handlat och inget annat. Och under SVTs intervju hörs ett nytt hot från en man i dörren. Man måste sätta någon streck någonstans. Nu räcker det, men det kanske inte blir slut. Jag vet inte, det här kanske till och med eskalerar blir mycket värre. Så jag vet inte, men jag hoppas att vi kan lägga lågt. För visst, det finns hot och alla hade till och med... Till och med han som står där försöker nu säga att öga mot öga, tand mot tand. Känner du till där? Ja, jag har fått till mig att han har blivit hotad här efter den här händelsen. Innebär det att ni kommer att agera på det? Ja, det är klart att vi kommer att utreda det hotet. Om man då tittar på vad polisen gör då för George just nu, vad gör ni? Ja, så vi har ökat den synliga polisen uppe i Hammarkullen och så har vi nära kontakt med butiksinnehavaren här. Alltså det är ju mycket olyckligt att det kommer en massa rykten i gungning här. Och särskilt när det kommer rykten om att hur det inte har gått till. Det som har varit bra är att vi har jobbat väldigt aktivt med våra nätverk genom stadsdelen för att sprida rätt information. Och sen har ju den här filmen kommit ut på sociala medier där man kan se hur händelseförloppet har gått till.